julen vankas och bara ett par dagar kvar nu då till premiären i Allettan. Det blev Nybro borta, Jeff. Vad säger du om den öppningen? Ja, det är en tuff öppning, men alla matcher i den här serien kommer att bli tuffa. Så, det spelar ingen roll. Det är kul med match bara. Vad säger du om att få börja på bortaplan istället för att starta hemma? Nej, det spelar ingen roll för oss. Vi är bra både hemma och borta, det vet vi. Och om vi börjar borta eller hemma spelar ingen roll. Vi ska möta alla lag borta och hemma. Två matcher sammanlagt mot alla lag, så det är inga konstigheter. Ja, Hundar, det blev inte som förra året när det var fyra borta matcher på raken. Utan nu är det hemma borta, eller borta, hemma borta, hemma. Hela serien. Vad tror du om målet, Saletta? Jag vet inte vad jag ska tro. Det som Jeff säger, man möter alla hemma och borta. Och det, vad resultatet är, det får vi summera ihop den 25 på kväll i februari. Där. Och se var vi hamnar någonstans. Jag tror ingenting nu i förväg. Söderserien i år då, nya utmaningar? Ja, det är klart, det är lag som vi inte har mött på. Ja, vi har aldrig mött en del av dem. Så att det blir kul. Få lite nya lag. Framförallt ska det bli roligt för det folk som går och tittar på oss också och ser lite nya lag här. Hoppas jag. Ja, vad säger du om årets säsong när det gäller publikmässigt då? För det har ju lyft sig i hallen i år. Ja, nu snittar vi ju, den här säsongen hittills i grundserien snittar vi ju 550 ungefär. Och i fjol hade vi väl ett snitt på 320, så det är klart som fasen att det är roligt att vi har höjt oss. Men det är väl ingenting att hymla med, att det är ju någon slant mer i kassan också. Ja, Nybro då, som sagt, i premiären. Hur har scoutningen sett ut inför Allettan? Jag och Dennis har tittat på lite matcher här med Nybro. Så, vi har koll på hur de spelar och det kommer inte bli någon överraskning. Vad kommer ni att ha gnuggat på mest av allt nu inför starten? Nej, men vi har inte gnuggat något mer på någonting, utan eftersom serien har sett ut som den har gjort här för oss, att vi har haft en ganska lätt resa, så tyckte vi att det var viktigt att vi gnuggade på hela spelet och just helheten i hela vårt spel. Så från minsta detalj till de stora delarna, allting har gnuggats här de senaste veckorna. Hur ser truppen ut nu då med en vecka kvar ungefär? Ja, vi har en gubbe borta, Lindeborg kommer inte att spela den 27. Resten får vi se här hur det ser ut. Enligt media och så är ju Borlänge ett av tre lag som är topptippade. Mats, vad säger du om att ha den pressen att ska vara där topp tre? Ja, vad fan ska jag säga? Vi var topptippade i grundserien också. Jag tror inte de här killarna känner så mycket av det, utan de går ut och spelar hockey och tycker det är kul. Sen om det räcker till, då är det bra då. Jag har ingen pressigt med det. Alltså det. Folk får ju tycka vad de vill. Det är i alla fall en massa människor som inte begriper det här som tycker. Men om man ser på fjolårssäsongen med en kvalserie, är det rimligt att kunna nå dit även i år igen? Förra säsongen är historia nu. Det finns ingenting. Det enda man kan lära sig. Historien är bra till att lära sig. Det är helt annat. Ny säsong, nya gubbar, nya motståndare. Det är klart, det lilla vi lärde oss när vi var där i kvalserien. Om vi skulle landa där igen, så klart att vi har lärt ta med oss det. Det gör vi. Men det är bara hockey. Det är inget annat. Det låter som julen ungefär. Ja, typ. Nu är det jul igen. Man sa sådana som kommer under tåget. Jag får önska er båda god jul och sen så ser vi fram emot Allettan startar. Tack så mycket. Tack det.